Välkommen till att vi träffar idag med Niklas från Fatpipe. Blink heter jag som vanligt. Jag tänkte att vi börjar med fakta utan honom, Niklas. Ja. Ålder? 44. Ung, antar jag då? Ja, skulle jag vilja påstå. Mm, absolut. Fullständigt namn? Niklas Olofsson. Niklas Olofsson. Ja. Mål eller assist? Assist skulle jag säga då, eftersom jag är målvakt. Snyggt. Och så är du för eller emot svåra straffen? Jag tycker på något sätt att det bidrar till lite show. Mm. Som målvakt, kraftigt emot. Av den anledningen att jag stod i mål när Nede och killarna var igång som värst. Och då var det lite jobbigt. Men du är här idag för att prata om Fatpipes nyheter för nästa säsong. Ja. Vi börjar väl med ett av de större nyheterna. Knockoutskraften. Mm. Som är här för att ersätta G-Series. Stämmer bra då. G-Series har vi kört några år nu. Och det var dags att hitta en ersättare. Absolut. Så vi började för ett och ett halvt år sedan ungefär att försöka hitta en bra ersättare. Och vi på Fatpipe vill ju gärna att det finns en ordentlig skillnad mellan produkterna, annars så lanserar vi det inte. Utan det ska inte vara några fejkade nyheter, utan vi vill lansera något nytt, och det har vi hittat nu med Keio. Precis, och den kommer i 30 flex, 28 flex, 26 flex och 24 flex. Stämmer bra då. Så då finns det ett skaft för alla spelare i tanken? Absolut. Det här är en matchklubba eller en toppklubba för allt ifrån elitspelarna till junioren som vill ha någonting riktigt bra helt enkelt. Precis. Och vi går vidare. Det kommer såklart en film på KO-skaftet senare i höst till säsongen börjar. Vi går vidare på Raw Concept. Mm. Fortsätter även nästa säsong. Raw Concept, världens lättaste klubba, är givetvis kvar i sortimentet. Nytt för den här säsongen är att vi gör två olika serier av dem. Så att vi behåller de vanliga Raw Concept med våra PE-blad på. Och sen så har vi gjort en egen serie med PP Boost-bladen. Yes. Och, som både har PP Boost och Factory Hook. Absolut, det är ett blad som blivit än mer populärt. Absolut, det har varit en succé för oss att dels att kunna lansera PP Boost som på något sätt gav PP-bladet en ny dimension. Precis. Ett PP-blad som glider och som faktiskt håller hooken på ett bra sätt. Yes. Och Factory Hook, där vi kan erbjuda tre olika hookar av samma blad, är någonting helt unikt. Vi är ensamma om det, och det har varit jättepopulärt eftersom det är så svårt att hooka PP-blad. Absolut. Vi går vidare på den största nyheten kanske då. Kanske vi vågar säga Powerbladet. Helt nytt blad. Ja. Vill du berätta lite om det? Det kan jag göra. När vi började diskutera vårt nya blad så har vi lyssnat jättemycket på konsumenterna. Framförallt den yngre kundgruppen. Vad de vill ha, vad de är ute efter, vad de letar efter. Vilka features på bladen är viktiga. Och sen så återigen då, så har vi försökt hitta en nisch som ingen har gjort innan, eller någonting nytt som ingen har gjort innan, och där har vi då lyckats med skålningen på backhandsidan. Så att trots att bladet är rejält skålat, det är bra att skjuta med, det har en liten ramkant fram där bollen fastnar, så finns det även en skålning på backhandsidan som gör att man kan använda båda sidorna av bladet. Bring the backhand back helt enkelt. Ja, det är de riktiga lirarna, använder ju båda sidorna på bladet. Absolut. Vi går vidare till nästa punkt. Målvaktskläderna inför nästa säsong. Ja, även där har vi något helt nytt. Vi började för ett par säsonger sedan att göra om hela vår målvaktskollektion. Och vi började bland annat med knäskydden. Där det för oss är helt självklart att man har ett höger- och ett vänster knäskydd. Också någonting som vi är helt ensamma om, men alla som har stått i mål någon gång vet att man faktiskt inte har benen rakt ner, utan man har vinklade knän. Precis. Så skydden på insidan av knäna är superviktiga. Mm. Så att vi började med dem, och sen tog vi även fram våran XRD poronväst. Mm. Med äkta XRD poron material i. Samma material som de stora hockeyvarumärkena använder och liknande. Och det har varit en jättesuccé. Yes. Så till i år då så valde vi även att göra två
helt nya uppsättningar med våra målvaktsgrejer. Vi har ett par vit-svarta byxor och ett par svartvita byxor. Riktigt snygga gulddetaljer. Yes. Vi har fortsatt jobba vidare med superlätta byxor. Våra målvakter och deras feedback är kontinuerligt att vi vill ha lätta grejer. De ska inte dra åt sig och binda massa fukt som gör att byxorna glider sämre och att de blir tunga. De målvakterna vill känna sig lätta och snabba i målet. Yes. Så att superlätta byxor med rejäl ventilation på baksidan som gör att byxorna andas. Knäskydden blir inte lika blöta, man fastnar inte i golvet. Och till dem då, två stycken riktigt snygga tröjor till. En vit, svart, guld och en svart, vit, guld som ser ut sådär. Så fortfarande stilrent, man ser tydligt att det är Fatpipe-produkter. Men det var dags att lämna det svarta bakom oss. Vi har kört det i 3 år och det med All Black kändes som att det var dags att lämna det helt enkelt. Precis, och både tröjan och byxorna går att kombinera med varandra. Precis, och det är dels för att kunderna ska kunna leka lite med produkterna men även för att underlätta för återförsäljarna att kunna matcha byxorna och tröjorna och vice versa. Absolut, och det här kommer till hösten? Kommer till hösten, eller släpps under sommaren egentligen. Mm. Så slutet på juli, början på augusti så finns det i butik. Till säsongen så finns de helt enkelt. Absolut. Och till hösten så släpper vi även video när vi testar Fatpipes nyheter. Där Adam kanske får ställa sig i målet till och med. Tack för videon, tack för att du kom. Tack så mycket. Och så syns vi nästa video. Tja!